Vi fortsätter förhöret med Mark Bishop. Det ögonblick ska vi starta inspelningsutrustningen. Fortsatt förhör med Mark Bishop och det är åklagaren som ställer frågor. Varsågod. Ja, tack. Vi hade ju en diskussion om när Hayden bildades i tisdags. Och då ber jag att få hänvisa till FB-laga 16a, lilla rutan 483, sidan 478. Och det här är en handling som kommer från Audion Secretary of State, bolagsbyrån. Och där sägs att Hayden Consulting Group bildas den 26 november 2012. Har du någon kommentar till det? My only comment is that I have not seen this document until you present it now, and was my understanding that through Mr. Epperson that Hayden was an existing corporation for many years before it was introduced to us. Nej, min andra kommentar är att jag har inte sett den här handlingen förrän du förevisar den nu, och min uppfattning genom Tom Epperson var att Hayden var ett bolag som hade funnits under en längre tid innan den har blivit presenterad för oss. Då går jag över till processfuppen. Sidan 1504. Och där överensstämmer lilla rutan med sidanvisningen i processfuppen. Det här är ett CV för Thomas Epperson. Det kommer från FB-laga 12C2. Och där har det sida 17. Men i processfuppen, och då kan vi gå igenom det här lite kortfattat. Jag påstår att det här är upprättat tidigast, eller rättare sagt 2013 eller senare. Och det finns det för Thomas Epperson, education och meriter. Och så står det professionell erfarenhet. Och då finns bolaget Thomas Epperson och Company mellan 2008 och 2013, så det måste vara upprättat 2013 eller senare. Quick Loan Funding, och jag kommer inte ihåg riktigt om herr Bishop hade varit verksam i Quick Loan Funding. Yes, I was in 2005, I believe. Ja, jag tror det var 2005. Och sen har vi Commercial Enterprises, Albuquerque, Tax Manager, Price Waterhouse, Southern California, Deloitte och så vidare. Mr. Epperson är unik kvalificerad with experience and skills, skickligheter som följer och så vidare. Det är två saker som jag bara kan säga här helt enkelt när jag tittat efter. Bolaget Hayden nämns inte. Och hans erfarenheter av MBS kan jag inte riktigt se. Och har herr Bishop någon kommentar till det här? Of course, I have comments. Let me begin here. First of all, we sitting here none of us have any idea about who this CV, or for what purpose this CV was written. Ja, det är klart att jag har kommentarer. Jag kan börja med att för det första, ingen av oss som sitter här har någon uppfattning om
vad syftet med det här CV:t var eller vem det var skrivet för. CVs are regularly developed to influence the party that it is being sent to, typically for some kind of a job interview. Man tar fram sådana här CV för att påverka den parten som man skickar CV till, och oftast till exempel för en anställningsintervju. And once again, we don't know where this was being sent or for what purpose Mr. Epperson prepared this CV. Så vi vet inte vem det här har skickats till, och vi vet inte riktigt vad var syftet när Epperson skrev ihop det här CV. Okej. Då ska vi se. Bara så att jag är på säkra sidan att jag har förstått herr Bishop rätt. På sidan 22-25 i processfuppen så framgår det att herr Bishop skickar till Tom Epperson. Kan du vara snäll och skicka bifogat brev på ditt hidden letterhead? Modifiera det om du tycker det är nödvändigt. Skanna det som pdf och e-maila det över ditt hidden e-mail till ulf@optimusfonder.se. Och det är för den årliga revisionen från Finansinspektionen, alltså från SEC. Och då är det som så att, bara så att vi är överens om pappren. Så är det resulterar i det här pappret. Sidan 2291. Förlagan finns på 2290. Och båda står avslutas med i sista stycket att man talar om att Thomas Epperson inte har någon konflikt av interest i förhållande till de här bolagen, Optimus Fonder, ABSI, ABS eller Mark Bishop som person. Det är de här mejlen. Eller det här är underlaget. Är det här underlaget? Is this the letter? Är underlaget till mejlet som presenterades? I would assume it is. Ja, tack. Det skulle jag anta. Sen tänkte jag gå vidare till 2307. May I comment? Får jag? Ja. Ja. My request to Tom made it very clear for him to modify the letter if there was a disagreement. Apparently, Tom had no disagreements with the content of the letter, agreed with it, and signed it. I mitt brev till Tom så skrev jag tydligt att han skulle göra ändringar om han inte höll med i innehållet, och tydligen så höll Thomas Epperson om hela innehållet, och då skrev han under och skickade brevet. Gå över till 2307. Det gäller FNLC. Och FNLC var det ju som så att man köpte in till höger överst från fond 4 7 miljoner från fond 4 för 20 cent per dollar. ABS sålde sen för 63,9 till Solid Venture. Sen såldes det för 71 till
Close Brothers. Och sen så gick det vidare från 71 från Close Brothers till Optimus. Och det här skedde då den 11-12 juli 2013. Av någon anledning så återfördes 1/7 i augusti månad av den här branschen till Close Brothers. Och då gick den från Optimus för samma pris 71 till Close Brothers. Solid Venture gick den på 71. Och sen gick den tillbaka för 63,9, vilket är samma pris till ABS från Solid Venture. Och sen så gick den över till Fixed Income Allocation för ett pris av 21, det vill säga priset var i allt väsentligt tillbaka till ursprungspriset. Och om jag förstod det rätt så var herr Bishops inställning att det här inte var en riktig försäljning utan det gick mot ett varulager eller en depå. Inventory. Well, that in fact is a sale. And what I said was that I did not recall the reason that Optimus wanted, or whatever, to sell 1 million of the FNLC bond. I don't know if Ulf would remember, but maybe you can speak with him regarding that question. Nevertheless, det här är ju en faktisk försäljning. Som jag sa tidigare så minns jag inte anledningen till varför Optimus ville eller vad det nu var sälja 1 miljon av FNLC. Jag vet inte om Ulf minns, men det är en fråga som man kan ställa till honom. Nevertheless, we looked at this as a courtesy trade, and we put the bond back into our portfolio. Men i vilket fall som helst vi betraktar det här som artighetshandel och det här värdepappret återgick till vår portfölj. Alltså fixed income allocation var er portfölj. So fixed income Allocation was in your portfolio. I don't know where fixed income allocation comes from. We see that quite often on, it was either on, you picked that up on either Trace or Blue Sheet. I'm not sure which one, but that's seen quite often. Nevertheless, it went into our Fund Four portfolio. Jag vet inte var fixed income allocation kommer ifrån. Vi ser det ganska ofta i den här informationen som ni har fått. Jag vet inte om det är från Trace eller från Blue Sheet, men oavsett detta så gick värdepappret tillbaka in i fond 4s portfölj. Och vad innebär det för prissättningen? Man fick den inte in på 71 till exempel? Because it was in the portfolio already at the price of 20. Det fanns redan i portföljen prissatt på 20. Alltså ytterligare delar av bonden i portföljen för 21 eller 20. I believe so. And that's the reason that it went back in at the same price. Det tror jag, och det är anledningen till att värdepappret gick tillbaka till samma pris. Då går jag över till bilaga 16b. Sidan 499 tror jag.
Varför? Vad är det som pågår? Jag får inte sidnumreringen. Vilken sida ska du ha, ska du se med mitten? 499, 498. Ja, just den ligger där nere. Ser du den? Nej, det är samma som ditt, att man ser över kanten på sidnumreringen där nere, men inte... Jag får ta och titta så här, se vad som... Numreringen på det här protokollet har hamnat utanför pdf-filen, det är därför vi har lite problem. Så det är rent datatekniskt vi löser det. Och den där är på 5 sidor. Då borde det vara 504. Borde det vara, va? Ja, där har vi den, va? Tror jag. Sidan 504 i bilaga 16b. Lilla rutan 504. Okej. Eftersom olyckligtvis de här siffrorna, eller jag vet inte om rätten har pappersex man ser siffrorna, men vi ser det konstigt nog inte i vår pdf här. Alltså, som rätten ser här nu så får jag inte fram sidhänvisning på det här protokollet. 499 har du sett. Så jag har slagit på 5 utifrån innehållsförteckningen. Och då blev det 504 och det verkar vara rätt. Jag vill bara om man tittar på den här, så ska jag markera med färgpenna. Så ser man att det är FNLC. Där uppe till vänster. Jag ska förstora lite mer. FNLC. Man ser priset till 22. Handelsdagen under det är 27 augusti 2013. Om man ser till exempel att faktorn till höger är fortfarande samma, det är 100 eller 1000 eller vad man nu säger. Den är oamorterad. Och den säljs till 400 capital. $400 capital påstår jag är en investerare ute på marknaden. Så det innebär att den går vidare ett led och säljs till ett marknadspris på 22. Och säljare i det här fallet är Messirov, eller mäklare rättare sagt. Säljare. Och det framgår genom att jag hittar inte där på 504 så att jag tittar på innehållsförteckningen, så på 400 sidan så står det att sidan 490 och fortsättningsvis så är det från Messirov. Dra över så, markera bara. Då går jag tillbaka till sidan 504. Det är möjligt att det någonstans står där Messirov. Då så helt framgick allt det här materialet vi fått från Messirov. Det där som vi säger att det är Messirov som. Kan herr Bishop kommentera den här trade ticket, den här ticketen? I've never seen this trade ticket. This is not something that we received. Our trade tickets were always
via email in another format, which we've seen in this court many, many times. Go ahead. Ja, jag har aldrig sett den här trade-ticketen. Våra trade-tickets skickades alltid på mail med ett annat format, och det är något som har förevisats flera gånger under den här förhandlingen. Jag kommer sedan att tillföra för säkerhets skull till förundersökningen närmare uppgifter om att 400 Capital Management, som det heter, är en stor handlare, investerare. Kan du förklara hur marknadspriset kan ligga på 22 när din bedömning var, om jag nu minns rätt, 71? Om jag nu minns rätt. Well, we had it in our portfolio at 20. We're putting it back in the portfolio. If this, I don't know who 400 Capital is. That's not an investor that we've used. Apparently, you're telling me this is a Mesro investor. Ja, vi hade det i portföljen på 20. Vi la tillbaka till in i portföljen. Jag vet ursäkta. Vem 400 Capital är, det är inte en investerare som vi hade. Du säger att det är en Messerup-investerare, eller? I don't know. Jag vet. En som har köpt via Messerup. Okay. I have no idea who Mesros buys from or sells to. My trading partner in cases where I dealt with Mesro was strictly Mesro as a principal. Jag vet inte vem Messerup köper från eller säljer till, men när jag har haft Messerup som motpart så var det Messerup själva som var huvudmannen. Men jag påstår ju att det här är ett marknadspris. Så om jag förstår det rätt egentligen, så finns det här är ett marknadspris utifrån en bedömning, och det pris som Optimus köper för ett marknadspris utifrån en bedömning, och inget där är fel. Allt är affärsmässigt. Well, this is a transaction outside of my control that you're showing here. Jag förstår det här, Bishop. Det är för att visa det här är en transaktion bortom min kontroll. Men jag förstår det här, Bishop, att det är en affär utanför herr Bishops kontroll. Det är just därför att jag föreslår. Det är därför att jag förstår att det är ett marknadspris. Utan det jag ifrågasätter i den här processen är ju att de affärer som är enligt med herr Bishops kontroll, att det inte är marknadspriser. Det är ju det åtalet går ut på. Det är därför jag vill ha en förklaring. Men om vi tittar på det som finns under herr Bishops kontroll. Well, shall I answer your question and comment? Vill du ha ett svar, eller ska jag kommentera? We've been discussing market price, and I'm sure that we will continue. I have this feeling that we will continue to discuss market price. Vi har diskuterat marknadspriser och har en känsla av att vi kommer att fortsätta med det. But once again, I argued that when a regulated entity like FINRA regulates Mesro, when Mesro does a transaction, that then, of course, is a market price. Men det som jag påstår är att
bolag som är reglerat som Messerov som är reglerad av Finra. Så när Messerov genomför en transaktion så blir priset för den transaktionen ett marknadspris. So I'm not arguing with you that that this transaction or transactions create market price data points. Så jag motsätter mig när det är ditt påstående om att den här transaktionen eller de här transaktionerna att de skapar datapunkter för marknadspriset. And once again, we see Reuters and Bloomberg and Trace with prices all over the place. Och återigen så ser vi att priserna på Reuters, Bloomberg eller Trace, de är lite så att säga över hela spannet. In short periods of time, we've seen Reuters and Bloomberg between 20 and 65. Under ganska korta tidsspann så ser vi priserna på Reuters och Bloomberg mellan 20 och 65. And Trace between 22 and 63. Och på Trace då i spannet 22 till 63. Men om jag förstår här Bishop rätt då, rätta mig gärna, så uppstår ett marknadspris enligt herr Bishops uppfattning när en mäklare som Messerov eller som Close Brothers gör affären, förmedlar affären till det priset som herr Bishop har framfört. Var jag otydlig? Yeah, I think that I made the comment very clear to the court that when a regulated bank or broker-dealer does a trade, they're representing that that investment was suitable for the investor at that price and that that price constitutes a market price. Jag tycker att jag har varit väldigt tydlig när jag sa till rätten att om en reglerad bank mäklar handel eller genomför en handel och de bekräftar att det här var en lämplig investering för investeraren vid det här priset så blir det priset till ett marknadspris. And there are all kinds of reasons why a party purchases and sells at certain times in the market. These market prices create data points for us. Och det finns alla möjliga anledningar till varför en part köper eller säljer på marknaden vid en viss tid. Och dessa marknadspriser skapar datapunkter för oss. However, in an illiquid and irrational market, such as we have with MBSs, you see quite a lot of volatility in market price. Men på en olikvid och en orationell marknad som marknaden är för MBSer så ser man ganska mycket volatilitet med sinne på marknadspriser. Och då på sidan 503 i lilla rutan protokoll bilaga 16b. Och då är det väl 498 antar jag? Ja, fast det syns inte. Nej. Och det är FNLC, det är ledet innan i stort sett. Priset är 21. ABS Investment Group säljer till ett pris av 21. Och det kommer från LPL Financial, vilket jag förstår är det är en institution som håller i ett varulager.
LPL Financial is the largest independent broker-dealer in the United States. LPL Financial är den största oberoende handlare mäklare. Så sammanfattningsvis under juli-augusti 2013 har vi ett marknadspris på, och jag säger om jag minns rätt, på 71. Vi har marknadspris på 21. Vi har ett, och vi går över till kanske till processfuppen, sidan sidan 2307. Om vi då tittar på det här utifrån herr Bishops uppfattning. Så vi tar det här från början. Den första försäljningen från fond 4 till ABS är på 20 punkter. Är det ett marknadspris? Let me just answer your question here. The $1 million bond of FNLC came back into our Fund Four portfolio. Fund Four did not want the bond in portfolio. They had originally sold all 7 million, and they did not want to hold the last 1 million. Go ahead. Låt mig svara på den här frågan. Den här FNLC-värdepappret på 1 miljon gick in i fond 4s portfölj. Ursprungligen så ville inte fond 4 ha kvar värdepappret i portföljen eftersom de sålde hela tranchen på 7 miljoner och ville inte ha tillbaka 1 miljon. ABSIG does not have a portfolio. It is not interested in holding on to bonds. That's not its business. It trades. So, with that, go ahead. ABSIG vill inte ha en portfölj. ABSIG var inte intresserad av innehav av värdepapper utan det är inte ABSIGs verksamhet utan ABSIG handlar. So ABSIG has to sell that bond, and without liquidity, has to sell it immediately. It reaches out to Mesero and sells the bond. Go ahead. Och så ABSIG måste sälja värdepappret utan likviditet. Det måste säljas omedelbart. Så ABSIG kontaktar Mesero för att sälja värdepappret. Fund 4 makes a 1 point profit. And ABS loses 50 points on that sale, takes a loss. And this happens from time to time. As I've stated earlier, in this market, you buy and you sell and you are forced into many situations sometimes, and ABS has taken losses in its trading activities several times. Så fond 4 gör en vinst på 1 punkt och ABS där en förlust på 50 punkter. Och det är någonting som jag förklarade tidigare, det är något som händer på den här marknaden. Man köper och säljer, man blir tvingad in i vissa situationer och därför så hade ABS ibland förluster i sin handelsverksamhet. And I am not arguing or contesting your numbers. We're in agreement with your numbers. Och jag ifrågasätter inte dina siffror utan jag håller med dina siffror. Så att egentligen så förvärvade ABS var ursprungspriset på den här 70. I'm not arguing with your numbers, Gunnar.
Gunnar, jag ifrågasatte inte dina... Men priset 63,9 det är ett marknadspris som Solid Venture köper den för. Är det ett marknadspris? Yes, but again, this is I've explained this as a courtesy trade. Ja, återigen, men jag förklarar det här. Det här är en sån här artighetshandel. Where Optimus nor SVC were taking any losses. Där vare sig Optimus eller SVC gjorde några förluster. Egentligen så är det då, om jag förstår det rätt, marknadspriset är 71. Medan däremot 63,9 det är ett provisionsbaserat framräknat pris. Så måste det väl vara i så fall. We've described the relationship between ABS and SVC many times. Vi har ju vid flera tillfällen beskrivit relationen mellan ABS och SVC. Men jag måste ändå fråga, när det köptes tillbaka för 21 och såldes vidare till för 22 och så vidare i augusti. Gjorde det inga försök att sälja? Varför behöll man inte det här värdepappret? Who? Varför behöll man inte? Vem? Varför behöll inte ABS Investment Group under augusti det här värdepappret som kom tillbaka? I just answered that question very clearly. Fund Four, it went into Fund Four. Fund Four did not want to hold on to the bond. ABS does not build a portfolio. It is a trader, and by necessity needed to move that bond out immediately. Jag har precis förklarat det. Den gick till Fond 4. Fond 4 ville inte ha den kvar. ABS förvaltar inga portföljer, utan det är en handlare, och av nöden blev man tvingad att sälja av det. Herr Bishop, jag har en stickfråga här. Du har tidigare redogjort på min kollega Stettlers fråga ganska utförligt hur du eller Mark Arvig eller ABS gjorde eller Mark Arvig eller ABS gjorde en analys av vad som var ett rimligt pris. Jag ska inte ta fram dem igen, utan det har du och Gunnar pratat jättemycket om. När ni kom fram till just de här 71. Det är där ni har räknat med att det ska börja amorteras och så vidare. Om du är tvungen att sälja av pappret från ABS, kan du då inte bara presentera den här jättebra analysen som du gjort för köparen, så han också kan köpa på 71? Du gjorde ju en uttömmande analys på cashflow, på amorteringar, på ränta, som resulterar enligt din uppfattning att den här var värd 71. Då är det väl bara att presentera den analysen för köparen på den amerikanska marknaden. Varför köper inte de den analysen? You need to market your bonds. Marketing your bonds can take time. You need to do presentations. You need to have the ability to have enough liquidity to hold on to those bonds while you're doing the marketing. And in this case, we had no place to hold on to the bond. We had to immediately sell the bond at whatever price I could immediately get. Men du berättar det här på 5 minuter. Förlåt. Värdepappren måste marknadsföras, och det är en tidskrävande process. Man måste göra presentationer, man måste presentera värdepappret, man måste ha tillräckligt likviditet för att hålla kvar värdepappret medan man marknadsförde. Och nu kunde vi inte ha kvar värdepappret, och vi behövde sälja det till det priset som vi kunde få. Men du har ju själv sagt här att det instrument du använde var ett standardinstrument. Det var ett instrument som de flesta använder och stoppar in sådana siffror i. Du har förklarat analysen du gjorde på FNLC på 4-5 minuter här. Jag förstår fortfarande inte varför du inte bara kan gå ut på amerikanska marknaden, kontakta några och så skickar med den här analysen. Varför gör inte de samma analys som du? Att den här är värd 71. Att det blir de här amorteringarna, de här räntorna. Det borde ju funka, det funkar ju med Optimus. Om det nu är marknadspris. Okay.
It's an illiquid market. We've made that very clear. We needed to have an immediate sale. Mesero apparently had a buyer for this bond who we don't know. However, they were only willing to buy the bond at a certain price. Everyone has their price. Vi har redan gjort det tydligt att det här var en marknad, var olikvid, vi behövde sälja det omedelbart. Mesero hittade en köpare, vi visste inte vem, och de var beredda att köpa värdepappret till ett visst pris. Allting har ett pris. There's nothing magical or unique about the process of this FNLC bond. This is the kind of thing that was happening throughout this market all the time. When you're looking for undervalued, well-performing bonds, people are going to have different opinions, and that's why it is necessary to have these analytical tools so that you can use them for presentation purposes, to take the time and try and present and show a counterparty where the true value is. In this case, we didn't have the luxury of being able to hold it in portfolio long enough to do any marketing. Och det är ju inget magiskt eller det är inget unikt med den här processen som det handlar om FNLC. Det var ju sånt som hände på den här marknaden hela tiden. Man letar efter undervärderade värdepapper som utvecklas väl, och folk har olika åsikter om vilka de värdepappren kan vara. Och därför så behöver man de här analytiska verktygen, och så måste man göra presentationer, och måste ha tid för att presentera den för motparter och för att förklara det sanna värdet i det här värdepappret. Men vi hade inte den här lyxen, vi hade inte möjligheten att ha den kvar i portföljen, och därför så var vi tvungna att sålla det till ute på marknaden. Om jag förstår herr Bishop rätt, så är det som så att ABS Absig hade inte den finansiella styrkan så att de självständigt kunde hålla ett lager med värdepapper över längre tid. Utan man analyserade vad som fanns hos olika mäklare för att sen vid rätt tillfälle köpa ett värdepapper för att sen sälja det vidare. There were times when ABSIG had cash and other times when it was cash poor. In this case, the cash or our ability to hold any bond was the portfolio of Fund Four. And again, Fund Four had committed to sell all 7 million of that FNLC bond and did not want to hold any additional bonds of FNLC. Det fanns tider då Absig hade kassa, och det fanns tider då kassan var låg. Och i det här fallet, vår förmåga att hålla kvar värdepappret var betingat på Fond 4:s förmåga att ha det kvar i sin portfölj. Men Fond 4 har bestämt sig för att sälja av 7 miljoner av FNLC och vill inte ha kvar värdepappret eller några andra värdepappret av då FNLC. Ja, tack. Då tänkte jag hoppa till ett nytt avsnitt, och då kanske det är dags för en paus. Lämpligt. Vi tar 15 minuters paus där. Ska starta vår inspelningsutrustning. Fortsatt förhör med Mark Bishop. Det är åklagaren som ställer frågor. Varsågod. Ja, tack. Uppe på skärmen ligger sidan 529 i processfuppen. Och det är sista sidan i avtalet om förvärvet av positiv pension. Det är ABS Investment Group som är köpare. Och säljare är de aktieägarna i de bolag som i sin tur äger positiv pension. Och då undrar jag, varför köps positiv pension?
Positive pension was originally purchased to be maybe let me go backward. The idea of buying positive pension was originally as a potential merger and acquisition company. Ursprungliga tanken med köpet av positiv pension att den skulle vara en kandidat för framtida fusion och sammanslagning. But partway through the negotiations was determined that we could not do an effective merger with this company, and continued on with the negotiations and acquisition for the purpose of the client list and to make a small profit in the resale of positive pension to Crown Brand. Men under förhandlingens gång så visade det sig att vi inte kunde fusionera oss med detta bolag, och då blev det ett förvärv med syftet att komma över kundstocken men även göra en liten förtjänst vid försäljningen av positiv pension till Crown Brand. And this is the reasoning that I gave you in my opening statement. Och det var det som jag beskrev under min fria berättelse. Och vilken roll hade Emil Ingmansson i samband med innan förvärvet av positiv pension? You'll have to say that one more time, Margaret. What was Emils role? Vilken roll hade Emil Ingmansson i förhandlingarna innan förvärvet av positiv pension? Emil provided 3 different roles for me. The first one was that he introduced the opportunity to me. Emil hade 3 olika roller gentemot mig. Att det var han som presenterade den här möjligheten till mig. The second one was that he helped me with communication. I did not know the parties at Positive Pension, and so Emil could help me set up telephone calls and help me with language on a couple occasions. För det andra så hjälpte han mig med kommunikationen. Jag kände inte till parterna i positiv pension, och vid några tillfällen så organiserade Emil telefonsamtal och även hjälpte mig med språket vid några tillfällen. And the third one was that the buyer was required to verify to verify the investor balances through using PIN codes, and Emil's company could help me do that verification process required by the agreement. Och för det tredje, det fanns ett krav att köparen skulle verifiera Investor-saldot genom PIN-koder, och Emils bolag hjälpte mig med den här verifieringen enligt med avtalet. Är det Craig Chang personligen som har bevittnat det här avtalet? I don't recall whether I was in California or in Sweden upon the signing of this agreement. I think I was in California with Craig at the time. Jag minns inte hur det var i Kalifornien eller i Sverige när det här avtalet skrevs på. Jag tror att det var i Kalifornien med Craig. Min fråga var om det är han som har signerat det. Yes. Ja. Okay. Då går vi till sidan 542. Det är verifieringen av PIN-koderna. Och där har du ju redan sagt att det var Emil Ingmanssons uppgift, om jag förstod det rätt.
Stämde det jag sa? Jag sa det att nästa handling som förevisas är verifikationen av PIN-koderna, det vill säga kontrollen. Och där har du redan sagt att det var den uppgiften som Emil Ingmansson fick av dig. Förstod jag det rätt? Yes, you did. This is the agreement that was required under the purchase agreement, which you can see on page 515 of your trial bundle. Ja, det stämmer. Det här är den överenskommelsen som krävdes enligt köpeavtalet som du hittar på sidan 515 i huvudhandlingsgruppen. Förstår jag det rätt som att antalet verifierbara PIN-koder för antalet klienter är bärare av köpeavtalets summa? Those were the that was the required information to be verified under section 5.6.4 on page 515 of your trial bundle, which is a part of the purchase agreement between ABS and Positive Pension. Ja, det är ett krav som följer, kravet på att verifiera följer ur punkten 5.6.4 som är på sidan 515 i huvudhandlingsgruppen som är köpeavtalet mellan ABS och Positiv pension. Och vad var köpesumman för Positiv pension? I don't recall it's in the agreement. There was an initial payment. We can see what that is on the agreement. I'm thinking it was somewhere around 45 million crowns, and then there were subsequent monthly payments that were made for the following 2 years, I believe. And the total purchase that was paid was approximately 100 million. Jag minns inte, det följer ur avtalet, men jag tror att ursprungsbeloppet enligt avtalet var någonting 40-45 miljoner kronor och sen så var det månatliga betalningar under 2 år och totala köpesumman är cirka 100 miljoner kronor. Och ursprungsbeloppet var väl över 100 miljoner från början men kom att förhandlas ner. That's correct. There was, after the crisis that Optimus had where assets under management were leaving the company at a very, very rapid pace, I no longer had the ability or the belief that fund fees could ever pay for this acquisition, and in fact they couldn't. Go ahead. Ja, det stämmer. Efter Optimus-krisen då fondförmögenheten minskade väldigt snabbt så kände jag att jag inte längre hade någon möjlighet, eller jag hade inte längre någon tro på att fondavgifterna kunde finansiera förvärvet, vilket inte heller var fallet. And so after a long period of time of trying to sell certain assets, try and sell bonds, try and sell Optimus Fonder, whatever I could do to raise the capital to satisfy the payments required by Positive Pension became very, very difficult. Så efter en ganska lång period försökte sälja olika tillgångar, värdepapper, Optimus fonder, allt för att få ihop kapital för att betala för Positiv pension på så sätt som det motsvarade säljarkrav. Det var väldigt svårt. And so our respective
law firms negotiated a new agreement with a final payment that was much lower than what I might have had to pay otherwise. Och till slut så förhandlade våra advokatbyråer, respektive advokatbyråer, ett nytt avtal där likviden blev mycket lägre än det vad jag trodde det skulle bli. Då går jag över till sidan 461. Hur skulle förvärvet finansieras? The acquisition was originally financed with cash. The initial payments were made with cash. The subsequent monthly payments were also made with cash, but I, as you're going to present here, wanted to pay off this obligation, and so I had a discussion with Craig about trading many of our bonds that could generate enough cash for the firm to pay off the positive pension obligation. Ja, det ursprungsbeloppet betalades, eller det skulle vara i kontanter, så ursprungsbeloppet betalades kontant och sen så månatliga betalningar var också kontanter. Men jag ville bli av med det här åtagandet, och då hade jag en diskussion med Craig Chang om att vi skulle handla i de värdepapper som vi hade för att få tillräckligt med kontanter för att betala av på det här åtagandet. Och det är något som du kommer att visa. Ja. Men kommer ni att handla bara från fond 4? We traded with several of our funds, Fund 3, Fund 4, Fund 5, Fund 6, and then also did our own proprietary trading outside of those funds between other broker-dealer firms. Vi handlade flera av våra fonder, fond 3, 4, 5 och 6, och så också var det handel i egen bok utanför de här fonderna mellan olika handlare och mäklare. Ja, för om jag minns rätt så utan att ta fram den handlingen så från herr Bishop anteckningsbok så fanns väl sale redan i början av juni månad i Messerovs varulager. I'm going to ask you, there was a sale in my notebook in the month of July to Meserov. Var det en försäljning eller var det en sale i min anteckning? Salebonden fanns redan i början på juni månad nämnd i herr Bishops anteckningsbok. Yes. Ja. Så den handlades inte från fond 4 utan den handlades från marknaden. Eller hur? We owned that bond in Fund 4, I believe that's true. Jag tror att vi ägde det här värdepappret i fond 4. Jag tror att det var så. Ska vi se, så tar vi 4. Det är från den 7 juni 2013 från Mark Bishop till Lisa Dyring, och det är från FB-bilaga 7, vilket betyder att det är pappersbeslag från herr Bishop. Och jag antar att det är herr Bishop som har skrivit positiv pension initiala bondförsäljningar. Och då står det om ber du Lisa att kolla om på arket om det finns 7 bonds listed on the spreadsheet are still held in our fond 4 portfölj.
Det här är då obligationer som jag skulle vilja sälja till Optimus för den första veckan av juli efter vi closar positivt pensionsköpet. Ska jag förstå det på det sättet att herr Bishop tänkte finansiera förvärvet av positiv pension med hjälp av försäljningar av obligationer till Optimus? Är det så jag ska tolka den här skriften? As I said, the purchase of positive pension was almost half of it was paid at the initial payment, and that was made through cash. And it was our intent to pay off the obligation through ABSIG's core business, which was trading bonds. In this email is for Lisa to check on 7 bonds, to look at the statistics in our balances and make sure that they were in portfolio and everything was correct. And I believe I presented all 7 bonds to Ulf for investment, of which I believe he may have purchased 2 of them. Ja, förvärvet av positiv pension, hälften av köpesumman, det ursprungliga beloppet betalades kontant, och intentionen var att betala av det här förvärvet genom ABSIGs kärnverksamhet, det vill säga handel i värdepappret. Och i den här mejlet så ber Lisa att kontrollera de här 7 värdepapperna, statistik, saldo, att de finns fortfarande kvar i portföljen, att allting stämmer. Och jag tror att de här 7 värdepappren presenterades som investeringar för Ulf, och jag tror att han köpte kanske 2 av dem. And we marketed also the bonds to other banks and broker-dealers and investors, and the other bonds were sold to other investors. Men vi marknadsför också de här värdepapperna mot andra banker, handlare, mäklare, investerare. Och jag tror också att de andra värdepapperna såldes till andra investerare. Det uppkom ju 2, dels ett konstaterande från min sida att Ulf köpte väl allt som var möjligt utifrån 10%-regeln under juli och augusti. Juli och augusti, var det det? Han kunde ju inte ha köpt mer. I don't know what Ulf can and can't do. He is making his own decisions about what to purchase and what not to purchase. And we are making presentations in the month of June in the same manner that we made presentations every other month. Nothing different. Jag vet inte vad Ulf kan eller inte kan köpa, och han fattar egna beslut om att köpa eller inte köpa. Så de presentationer som vi gjorde i juni skilde sig någonting från presentationer vi gjorde under andra månader. Men jag konstaterar bara att 10%-regeln finns ju där, så det är inte möjligt att köpa mer än 10%. Men That's a true general statement. Ja, i allmänhet så är det ett sant påstående. Men då tittar man på sidan 463. Yep. Var det dessa han fick välja mellan? Well, we're making an assumption right now, trying to go back in time 6.5 years, and based upon the previous email that you showed me, this is a schedule of 7 bonds. The previous email talks about 7 bonds that I wanted to present to Optimus, so it's possible that these are the bonds that we presented to Ulf. Ja, det här är ju ett antagande utifrån någonting som hände tidigare för 6,5 år sedan. Men utifrån senaste mejlet som förevisades, jag pratade med Lisa om 7 värdepapper, att det är 7 värdepapper som ska
marknadsföras mot Optimus, och det kan vara så att det är de värdepappren som presenterades för Ulf. Och vilka vinster gjorde Absig på övriga värdepapper på den här listan? I don't recall, I don't know how I should be able to recall what profits ABSIG made. ABSIG tried to make profits on all of its activities and was successful most of the time. Jag minns inte, och jag förstår inte heller hur jag kan minnas vad det var för vinst som Absig gjorde. Utan Absig försökte göra på de här värdepappren. Absig försökte göra vinst på all sin verksamhet, och för det mesta så var vi framgångsrika med det. Men vi har ju redan redogjort för vinsten på de här just 2 värdepapper där. Då tittar vi på sidan 660. Då är vi inne i juli månad. Då skriver du till Emil. Jag har just betalat det första betalet till positiv pension grabbarna idag. Så den första betalningen är nu komplett. Allt eftersom positiv pension för in nya klienter till oss så kommer vi bli skyldiga dem mer och mer pengar. Och som ska betalas den 15 juli och den 31 juli. Under tiden så att jag kan planera för MBS-inköpen till Optimus. Var snäll och inkludera mig i e-mail som talar om vilken balans som vi får in till fonden dagligen och det totala värdet av Optimus balans. Asset under management antar jag att det är. Thank you, best Mark. Och då undrar jag, hur skulle, och då har Emil svarat uppe, hur skulle förvärvet av positiv pension finansieras? I think it was very clear. It was a combination of cash and ABSIG trading activity. Jag tyckte att det var väldigt tydligt att det var en kombination av kontanter och utfallet av Absigs handelsverksamhet. Det vill säga, ska jag förstå det som handelsverksamhet med Optimus? Optimus was one client of many. Optimus var en av många kunder. Den här handelsverksamheten, att finansieringen av förvärvet skedde på det här sättet. Fanns det någon vem eller vilka hade kännedom om detta i Optimus eller utanför Optimus? Well, anybody that knew about ABSIG knew what the company was, what its core business was. No secret. Alla som kände till, som visste någonting om Absig visste vad bolagets kärnverksamhet var. Det var ingen hemlighet. Men det står ju här, I can schedule MBS-bondsköp med Optimus. Det står ju ingenting om Messerov eller någon annan part. Det är affären mellan Absig, Abs eller Mark Bishop och Optimus. Det är väl ganska tydligt här. Well, that's because this email is addressed to Emil. Emil has no other investor for me at this time that's active except for Optimus. All of our other trading activity was done with already established investment banking firms, banks, and private funds. Men det är för det här är mejlet till Emil, och Emil hade då ingen annan investerare åt mig
förutom Optimus. Och alla andra all vår annan handel var redan med etablerade motparter, investerar banker, privata fonder. Vi har gått igenom herr Bishop Eppersons tidigare balansräkningar över ABS-gruppen. Och där sa då herr Bishop, som jag uppfattade det, att de balansuppgifterna på väl över 500 miljoner svenska kronor var felaktiga. Och att ABS balansomslutning, eller rättare sagt balansräkning, snarare låg på 5 miljoner US-dollar. Hur skulle förvärvet av Optimus kunna förvärvas överhuvudtaget? Eller kunna ske överhuvudtaget? Well, the balance sheets that you're talking about were balance sheets, I believe, from the end of 2011 or the first 6 months of 2012, if I'm not mistaken. Go ahead. Balansräkningen som vi pratar om jag inte är fel, är från slutet av 2011 eller efter första halvåret 2012. We are now in July of 2013, and it is very clear and indisputable that ABS made its first initial payment to the law firms to be distributed to the PP partners of whatever that number was, 45 million crowns in cash. 38,5 om jag minns rätt. Och nu är vi i juli 2013 och det är tydligt och det är ostridigt att ABS gjorde den första betalningen till advokatbyrån som skulle då betala vidare till delägarna i positiv pension på 40-45 miljoner kronor kontant. Men bara så att jag... Men vad betyder Finansinspektionens ägarprövning av herr Bishop och no conflict of interest? Sorry, I don't understand your question. Jag uppfattar inte frågan. Jo, men om då herr Bishop trodde att han kunde sälja... Jag har förstått på herr Bishop att herr Bishop ansåg inte att det var något fel att sälja in MBS i Optimus på det sätt som skett. That's correct. Sorry. Och hur stämde detta enligt herr Bishop med Finansinspektionens ägarprövning som skedde? Fast det inte någon konflikt där överhuvudtaget. I stand by my original statement. Jag vidgår det som jag sagt. För min enkla värld så är det som så att avkastning för ägarna sker genom aktier, inte genom införsäljning av tillgångar. Det är just det som conflict of interest handlar om. What does that have to do with positive pension? På vilket sätt är det kopplat till positiv pension? Ja, men försäljning av tillgångar till Optimus. But we were presenting, making presentations of assets to Optimus on a fairly regular basis. Men vi presenterade tillgångar för Optimus ganska regelbundet. And July was not a unique month with respect to that activity. Och när det gäller detta så var inte juli någon speciell månad. Ja, enligt åklagaren så var juli och augusti unika i 2 faktorer. I allt väsentligt när det gäller att det var amorteringsfria papper som köptes och beloppen var höga. Och differensen mellan ABS köptes och beloppen mellan ABS inköp
och försäljningspriset till Optimus var stort. Och för det tredje så var den samlade inköpen mycket högt till sitt belopp, 30 miljoner US-dollar ungefär, 35 kanske det kom upp till. Nästa sida. My statement was that there was nothing unique about the presentations of bonds to Ulf Deckmark, which I continue to believe is very true. And once again, you bring up this concept of bond amortization, bonds that don't amortize. Again, we had this discussion the other day about bonds, and I thought I made it very clear about the uniqueness of every bond, and all collateral is amortizing, and just because a bond is not receiving principal at any particular time just means that the prospectus is not directing the principal to that bond at that time. That has nothing to do with whether that bond is performing correctly or not. You cannot make that assumption. That assumption just assumes a lack of knowledge. Jag sa att det som inte var unikt att värdepapperen presenterades för Ulf under den här månaden. Och jag tror att jag förklarade tidigare för att du tar upp hela tiden frågan med de här värdepappren som där det sker avbetalningar eller inte sker avbetalningar. Och att det inte sker några avbetalningar, återbetalningar på kapitalbeloppet till värdepapper. Alla värdepapper är ju, som jag nämnde tidigare, de är unika. Varje värdepapper ska betraktas för sig själv och de blir avbetalade. Och bara det att det inte kommer avbetalningar på kapitalbeloppet till värdepappret innebär att prospekten inte anvisar det kapitalbeloppet till det värdepappret just nu. Men det här innebär inte att värdepappret inte utvecklas rätt, utan det här är ett antagande som man gör om man saknar kunskap. Men som sagt, vad jag har sagt det tidigare, jag kommer att införa i processen uppgift om bristen på amorteringar fram till dags dato. Jag går fram till 1945 sen. There is amortization. The security is amortizing. Ja, det finns amorteringar och värdepappret amorteras. And for you to say otherwise is an incorrect statement. Och om du påstår motsatsen så är det fel. Så vitt jag kan bedöma så har inte sale amorteras till dags dato. Men vi tar fram uppgifterna. Nästa punkt är sidan 1945. Det är The security is amortizing. underlag för positiv pension i förvaltarberättelsen. För året 2012 till 2013 så är omsättningen i positiv pension. Det är 1945, en förvaltningsberättelse för Väldigt liten text där i. Ja, förlåt. Is it internal? Oh, positive. Nettoomsättningen är 27 miljoner och resultatet är 25 miljoner. Vilken bedömning gjorde du av positiv pensions intjänande förmåga? Well, I'm not even going to look at this because I don't recall exactly how the calculations were made. However, the fund fees, it was based upon fund fees and the net present value of those fees in a period of
somewhere around 5 years, a little less than 5 years, would justify the purchase price of positive pension. Jag tänker inte ens titta på det. Jag minns inte hur beräkningarna gjorde, men det var ju, grunden var ju fondavgifterna och NAV-värdet av de här avgifterna under en period på strax under 5 år skulle då berättiga den här köpeskillingen för positiv pension. Det här är försäljningen av positiv pension på sidan 621 i processprotokollet. Ja, vi har fått en förklaring till Mark Bishop varför det såldes. Då undrar jag, är det Ingming Lee som har undertecknat det? That's what it says. Det är det som står. Okay. Och varför såldes positiv pension? Kort. Well, you know, I have made my statement, and I'll do it again. The idea of selling positive pension to Crown Brand was a way of recovering the purchase price of positive pension plus a small profit. Jag har sagt det tidigare och kommer säga det igen. Tanken på att sälja positiv pension till Crown Brand var att få tillbaka köpeskillingen plus en liten vinst. Och vad köpte Crown Brand positiv pension för? I believe that the arbitrage was about 5 million crowns higher than the purchase price that ABS had. Jag tror att arbitraget var cirka 5 miljoner högre än den köpeskillingen som ABS betalade. And you know, I know that this is, as a trader, this is a normal business activity for me. Så jag vet att alltså för mig som är en trader, en handlare, så är det här normal affärsverksamhet. But I know in Sweden this has raised some eyebrows. Men jag vet att det har lett till höjda ögonbryn i Sverige. And my intent might be a little bit difficult to prove with my voice only. Och kanske bara genom min utsaga så är det svårt att bevisa mina intentioner. So I'm wondering whether we can look at your evidence on Appendix 4B. Can we go there? Page 245. Kan vi ta fram 4B 245? Page 245. Thank you. Tack. Thank you. So in October of 2013, my law firm, who handled all the negotiations with Positive Pension for me, delivered the purchase agreements between ABS and Positive Pension, and also between Positive Pension and Crown Brand to Finansinspektionen. Så i oktober 2013 så levererade advokatbyrån som representerade mig under
förhandlingen om positiv pension. Advokatbyrån levererade köpavtalen mellan ABS och positiv pension och Crown Brand till Finansinspektionen. And in Filgia's cover letter to Finansinspektionen, they are not making any subjective comments. They are stating facts and making objective comments here. Och i Filgias följebrev till Finansinspektionen så ger de inga subjektiva kommentarer utan de uppger fakta och objektiva kommentarer. They describe the background of the transaction that ABS was making with Positive Pension and why. De beskriver bakgrunden av affären mellan ABS och positiv pension, beskriver anledningen. They talk about the Positive Pension clients. They talk about PPM. They talk about PIN codes. Pratar om positiv pensionskunder, PPM, diskuterar PIN-koder. But at the same time, Filgia talks about my intent to negotiate with Crown Brand at the same time that I'm negotiating with Positive Pension. Men i samma dokument så pratar Filgia om mina intentioner att förhandla med Crown Brand samtidigt som jag förhandlar med positiv pension. And as I stated earlier, Crown Brand was interested in a Swedish company where they could cross-sell their own products. Och som jag nämnde tidigare så var Crown Brand intresserad av ett svenskt bolag så att de kunde korssälja sina egna produkter. And Positive Pension had a client base that had a proven track record of paying annual membership fees. Och Positiv Pension hade en kundstock som hade en bekräftad historik av inbetalda medlemsavgifter. And also states here that ABS negotiated a small profit on the sale to Crown Brand. Och här står det också att ABS fick en liten vinst vid försäljningen till Crown Brand. So here is some credible, objective support for my statements and my business activity with these two firms. Så här har vi pålitligt objektivt stöd för mina påståenden och för min aktivitet med avseende på detta. Jag säger som jag brukar säga att eftersom vi har hittat någonting direkt så inbjuder vi försvaret till att gå igenom beslaget för att hitta lämpliga handlingar som visar att det förelegat förhandlingar mellan herr Bishop och Crown Brand i frågan. However, I think in your collection of materials, I'm not so sure that you did me any favors by not including the gathering of materials of the ABSIG server, which was where, from my standpoint, all business was conducted on that server. There were ancillary emails that you've collected from my Gmail. Go ahead. Men jag tror att i materialet som ni samlade ihop så ni gjorde mig inte någon större chans genom till exempel inte ha med material eller inte få in material från ABSIGs server eftersom all verksamhet skedde på den servern. Det som ni har med är så att säga mail från mitt Gmail-konto. And also, to the best of my knowledge, I don't believe I have seen bank records from ABSIG or from American Data. Och så vitt jag minns i alla fall så har jag inte sett några bankutdrag från vare sig ABSIG eller American Data. So I have a very limited resource in terms of trying to defend myself by just using the materials
that you have collected. Så mina resurser för att försvara mig själv är väldigt begränsade eftersom jag kan bara använda mig av materialen som ni har samlat in. And I think this particular letter to Finansinspektionen speaks very loudly about the activities that were going on and the intent of those activities. Och jag tycker att det här specifika brevet till Finansinspektionen talar sitt tydliga språk om vad det var för verksamhet som pågick och vad intentionerna var med den verksamheten. Men någon sån begäran om komplettering av förundersökning har inte inkommit så vitt jag vet. Då ska vi se. Då är det en sak som jag funderar på helt enkelt. Det är det att på ena sidan har vi förvärvet av positiv pension från göteborgarna. Det priset är baserat på antal verifierbara PIN-koder. Och det priset kan inte fastställas förrän väl efter juli månads utgång. Hur fastställdes priset till Crown Brand när priset till göteborgarna var osäkert? Och vad fanns det för någonting i positiv pension för Crown Brand att förvärva? The verification of clients was completed at the end of June, not at the end of July. Kundverifikationen blev klar i slutet på juni och inte juli. And ABS made representations to Crown regarding the size of the assets that the clients under the client list actually had. Och ABS informerade Crown om storleken på tillgångar som kunderna i kundstocken hade. Men vad fick Crown Brand? Crown Brand was supposed to get a customer base that was regularly paying membership fees that they could cross-sell their products. Crown Brand fick en kundstock som betalade regelbundet sina avgifter och till dem så kunde Crown Brand cross-sälja sina produkter. Och vad skulle Crown Brand sälja för tjänster? I don't know. I told you in my opening statement that I knew that they had insurance products and other advisory products, but I'm not familiar with the products that they were planning on cross-selling. Jag vet inte, jag sa under den fria berättelsen att jag vet att de hade vissa försäkringsprodukter och vissa rådgivningsprodukter, men jag känner inte till vilka produkter de planerade att korssälja. Bara så att jag förstått det rätt. Crown Brand skulle betala 150 miljoner svenska kronor för att få tillgång till ett register av personer dit man kunde sälja försäkringstjänster eller någonting annat. I think the agreement speaks for itself, and in those days, Chinese companies were very keen on looking at Swedish businesses. So this was a unique opportunity. Excuse me, a unique opportunity for us. Jag tycker att avtalet talar sitt tydliga språk, och det var en tid då kinesiska bolag hade stort intresse för svenska företag, och det gav oss en unik möjlighet. Nevertheless, even though Crown Brand only made its initial payment and then defaulted, I continued to honor the agreement with Positive Pension in every way possible and satisfied them and their law firm at the end of the day. Och trots detta, och trots att Crown Brand gjorde bara den första betalningen, men sen så ställde in betalningarna, så fortsatte att följa avtalet med positiv pension, och
betalade då både till delägarna och deras advokatbyrå till slut. Då ska vi se på sidan 536 i processprotokollet. Där står bland annat we move 2 bonds to you tomorrow also for settlement at the end of next week. Vi flyttar 2 obligationer till dig imorgon för avtalsslut i slutet på nästa vecka. Och så svarar Emil, we need, super, I'm ready for the bonds, och jag är redo för obligationerna, och vi behöver ändra på styrelsen idag samtidigt. Vad vet du om det? Well, I know about this from reading the emails. However, in the United States, there's no requirement for a board member with respect to credit or CV or age or prison term or any of these types of issues. This was strictly new to me. Jag vet det här från att ha läst mejlen, men i USA så finns det inga krav på styrelsemedlemmar med avseende på styrelseledamöter med avseende på kreditvärdigheten, åldern, CV, brottsregister och så vidare. Så det var något som var okänt för mig. Yeah. And my lawyer at Filgia was the one that notified me that I would need a Swedish board member for a positive pension. Och mina advokater för Filgia informerade mig om att jag behövde en svensk som skulle sitta i styrelsen för positiv pension. Men du har köpt ett bolag och ska betala 150 miljoner svenska kronor för detta bolag. Bolaget har en klientstock. Klientstocken ska hanteras på sådant sätt så att 3 miljarder eller närmare 3 miljarder eller 2,5 miljard flyter in i Optimus. Vad är styrelsens roll i positiv pension? Vad är styrelsen till för? Vad ska du ha styrelsen till? I'm selling the company to Crown Brand. Jag säljer bolaget till Crown Brand. Men bolaget innehåller väl fortfarande kundregister, tillgångarna? Eller? Yes, but I also had a copy of the client list. Ja, men jag hade också en kopia på kundstocken. Jo, men hur skulle du få tillgång till den här kundstocken? Till strategiplacering. Hur skulle den kunna hamna i strategiplacering eller Optimus? Du har en kundstock som ligger i positiv pension. Du får en ny styrelse. Kundstocken ligger i positiv pension. Hur ska den kunna hamna i Optimus? Eller i strategiplacering? Hur tänkte du? Strategy placering already had a copy of the client list. And the client list, I'm not sure the data that was there, a telephone number, a name, a PIN code, and a balance. Ja, strategiplaceringen hade redan en kopia på det här kundregistret och jag vet inte riktigt vad det var för data som fanns där, men säkert telefonnamn, PIN-kod, balans. And we were just... Om vi försöker vara lite formella. Kundregistret, alltihopa låg i positiv pension. Positiv pension var rättighetsinnehavare till kundregistret och med mera. Strategiplacering hade ingen rätt till det hela. De hade möjligen papper liggande i sina lokaler, men de hade ingen rätt till det. Nu undrar jag, vad skulle hända med kundstocken och vad skulle den nya styrelsen göra? Du var ägare av positiv pension och innan det såldes, vad är det som händer? Hur går det till? Jag förstår inte hur det går till, hur det rent formellt går till. Steg för steg. Första steget. Okay. Positive pension is being sold to Crown Brand. Okay. Okay. Positiv pension är i processen att bli såld till Crown Brand. Strategy placering has a client list that
they are going to call clients and solicit clients. Och Strategi Placering har kundlistan och de kommer att ringa kunder och försöka värva kunder. And they're taking risk. I am taking risk that those client calls will end up as a client willing to move to Optimus Fonder. Och de tar en risk, jag tar en risk att som resultat av dessa samtal så kommer kunden att vilja flytta till Optimus Fonder. And I am receiving my purchase price for positive pension and a profit by selling to Crown Brand. Och genom att sälja positiv pension till Crown Brand så får jag tillbaka min köpeskilling och en vinst. In addition, Hur hamnar kundregistret hos strategiplacering? Det tillhör ju positiv pension. Den här sträckan, hur går det till? well, Strategy Placering had the client list, but I also asked Craig Chang to speak with Crown Brand about selling the client list to Strategy Placering. And I also told Emil that I was hopeful that Crown Brand would sell the client list, not sell the client list, sell the clients, sell the client list to Strategy Placering. Strategi Placering hade redan kundlistan. Jag bad Craig Chang och pratade med Crown Brand om att de skulle sälja klientlistan till Strategi Placering, och jag hade pratat med Emil och informerat honom om att jag hoppades att Crown Brand skulle sälja klientlistan till Strategi Placering. Jag förstår det som att du talade med Craig Chang, eller möjligen Ling, och frågade om positiv pension kunde sälja klientstocken eller listan till strategiplacering och samtidigt bad om tillstånd att få tillsätta styrelsen. Är det så jag ska förstå det? I never spoke with I-Ming Lee. So when we are talking about this client list, I asked Craig to speak with Crown Brand about selling the client list to Strategy Placering. Jag har aldrig pratat med Ming Lee, utan när vi pratar om den här kundlistan så bad jag Craig att prata med Crown Brand om att sälja listan till Strategi Placering. Och hur gick det till när styrelsen tillsattes? Well, on Appendix 12A2 on page 795 through 796, it was Filgia who had a meeting, and Filgia was the chairman. Filgia Advokatfirman was the chairman of that meeting, where the board was elected, and I was not in attendance of that meeting, either in person or on phone. This was done by Filgia. Bilaga 12A2, sidorna 795-796. Där är det Filgia som höll mötet. Det var folk Filgia som var ordförande i mötet, och på det här mötet så valde styrelsen, och jag deltog inte i mötet vare sig personligen eller över telefon. Men om jag då förstår det rätt så tillsätts Jelena Salisma och Craig Chang, eller åtminstone Jelena Salisma, i styrelsen genom att din advokat på Filgia gör i ordning det här protokollet. Och kan han ha fått någon anvisning om att tillsätta Jelena Salisma från någon annan än dig själv? Det är sista frågan nu på den punkten. I believe that it was my attorney at Filgia that suggested this person and put this person on the board. And if I can refer you to what do you call this?
Tilläggsfupp. Ja. Jag tror att det var min jurist på Fylke som föreslog den här personen i styrelsen, och om jag kan visa till tilläggsfupp 1910-24 eller 29-24 sidan 91. You can see that if you scroll up just a tiny bit, you can see the attachment. Så om du scrollar lite, det finns en bilaga. This is I believe this is the only email where it shows that this is the credit report of Elena Solisman that you retrieved from my computer. Jag tror att det enda mejlet, det här är mejlet med Elena Solismans kreditrating, något som ni fick från min dator. And this credit report. Lite credit report. Dina med. Sure. Det är den här du menar. I believe that was the attachment to this email that we're looking at now. Jag tror att det här är bilagan till det mejlet som vi precis sitter på. Det är korrekt. Ska jag visa det så kan vi ha det på tal. Nej, det är inte ja. So anyway, the email that we were just looking at was emailed to both myself and to my attorney at filgia.se. Så det här mejlet som jag såg, den mejlet både till mig och till min advokat på Fylge med adressen fylge.se. And my law firm is supposed to educate me, protect me, and there was no discussion or issue brought to my attention regarding this person, and my attorney put this person on the board. Och min advokatbyrå ska informera mig, de ska skydda mig, men det var inga diskussioner, det var inga problem om den här personen, och min advokat satte då den här personen i styrelsen. Och varför har du i Ming Lis pass i din dator? I asked for information on the principal for Crown Brand. Jag bad om informationen om Crown Brands ägare. Men kände inte du Ming Li från tidigare i Kalifornien? I don't know that I've ever met this person even at the signing. I don't recall whether this signing was done by this person in California or in Hong Kong. I had no knowledge of this person before June of 2013, and no knowledge of Crown Brand before that time. This was presented to me by my partner Craig Chang, who has had previous business relationship with this company and this person. Nej, jag har aldrig tidigare träffat den här personen, och jag vet inte om påskriften skedde i Kalifornien eller i Hongkong, och hade ingen vetskap om den här personen innan juni 2013, och inte heller hade någon vetskap om Crown Brand, men han presenterades för mig av min partner Craig Chang, som hade en tidigare affärsrelation med den här personen. Craig Chang also had other businesses besides his involvement with mortgage-backed securities and ABSIG. He traded in telephone equipment and IT equipment and other types of trading also with China and Hong Kong. För att Craig Chang hade annan typ av verksamhet förutom då MBSer eller hans engagemang i Apsig. Han handlade med teleutrustning och IT-utrustning med Kina och Hongkong. Är det du som har skrivit det här brevet till Ming Li den 9 augusti och begärt betalning? Sidan. Och förlåt, sidan 2258. Process.
I did this in conjunction with my U.S. attorney, Robert Lowell. Jag gjorde det tillsammans med min amerikanska advokat Robert Lowell. Det här utkastet till svarsbrev på sidan 2259. Vem har skrivit utkastet till svarsbrev daterat den 23 augusti? The draft reply was received by me unsigned from Brenda Prakup, who was at this point in time representing Crown Brand, and I needed to get this over to my attorney Bob Lowell. He's quite old school attorney. They are still dealing with notepads when they write their letters, and so I would regularly copy, paste, and save all PDF documents sent to me in the form of a Word document that I could then forward on to their law firm. Det här svarsutkastet fick jag från, jag tror jag fick den från Brenda Prakup som då var ombud för Crown Brand. Så det här skulle jag skicka över till min advokat Bob Lowell som är din gammaldags advokatbyrå, fortfarande använder anteckningsböcker och när de skriver brev, så jag klippte det, klistrade och sparade, så jag sparade alla PDF-filer som Word-filer för vidare befordran till Bob. And this is the way we conducted our relationship for the past 20 years. Och det är så vår relation har sett ut under de senaste 20 åren. Okay, metadata på sidan 2257 har det antecknat som författare. That's quite possible that metadata would show this. I am not the author of this letter. However, I do transcribe all documents for the purposes of Bob Lowell whenever they're sent to him for all of our business activities. Det är väl möjligt att metadatan ger mig som författare till det här, men det är inte jag som är författare till det här brevet, och jag transkriberar alla handlingar för Bob Lowell och innan jag skickar över dem till honom. Och det är så vår relation har sett ut under de senaste 20. På sidan 882 i din anteckningsbok, i processprotokollet, så finns det i anteckningsboken så står det då ställ krav på Crown Brand CBC, Crown Brand versus ABS versus PP. Ställ krav på Crown Brand för betalning. 2. Och Crown Brand can refuse payment, kan vägra betalning baserat på pågående process. Violation av sektionerna 729311.1. Varför har du skrivit så här? These were comments in my discussion with my attorney Bob Lowell, and when we made the demand on Crown Brand for payment, these were some issues that he brought to my attention. I believe there were other issues that also came to our attention, in addition to potential litigation being proposed from Crown Brand. Det här är kommentarer som kom fram under min diskussion med advokaten Bob Lowell innan det här betalningskravet skickades till Crown Brand, och han uppmärksammade mig även på andra aspekter förutom då en potentiell rättsprocess med Crown Brand. Och så på sidan 1584
så ser man kopplingen mellan dig och Craig Chang. Craig Chang I've always disclosed him as my business partner, and Jag har alltid uppgett att han var min affärskompanjon. Och så finns det på sidan 1201 hans passhandling. yes, he also had my passport and my electronic signature. We often traveled together or dealt with other transactions where he would sign for me and I would sign for him, always with each other's permission. Ja, han har också en kopia på mitt pass och en kopia på min underskrift och elektroniskt. Och när vi reste, när vi hade olika transaktioner, så kunde han skriva under åt mig och vice versa då med varandras tillstånd. I nästa lämpliga tillfälle så det tar bara en minut för en lunch. till. Och det är sidan 1012. Läs upp den. Lisa During skickar mejl till Mark Bishop den 19 november 2013. Och så på påföljande sida, det andra har jag gått igenom tidigare. Och en liten redogörelse för Absig på sidan 1013. Absig ägs till hälften av ABS Investment Group, Crown, Apex Limited, Ming Lee och American Data Network, Craig Chang. Så där har vi egentligen allihopa. Så från positiv pension den 1 juli eller runt månadsskiftet juni-juli. Så efter 3 månader så dyker Ming Lee upp som ägare av ABS. Who's the owner? Ming Lee. Ming Lee is never involved with any business of mine or, for all I know, Craig Chang's. You're taking this out of context again. This is an email where Lisa During is working on a new fund called Apple Hill. And this is a new fund she's trying to get approval for, and then they're going to try and list it on the Irish Stock Exchange. And I'm sorry for taking the court's time here, but I do need to answer this question. Ming Lee har aldrig haft någon sammankoppling affärsmässigt med mig eller för den delen vad jag vet i alla fall Craig Chang, utan det här du lyfter det här ur sitt sammanhang. Det här är ett mejl som Lisa During skickade. Hon jobbade med att sätta upp en ny fond som heter Apple Hill som skulle godkännas och som skulle då eventuellt noteras på den iriska börsen, och jag ber om ursäkt för att jag tar rättens tid med den här beskrivningen, men det är något som jag måste göra. Yeah. I don't know Crown Apex Limited. I do not know Ming Lee. Lisa says, please review this and let's discuss tomorrow. It says that ABS Investment Group is owned 50% by ABSIG is owned 50-50 by ABS Investment Group and who is Crown Apex Ming Lee and American Data Craig Chang. Well, I believe that Craig Chang owns American Data, but
ABS Investment Group has never had any affiliation whatsoever with Crown Apex Limited. I do not know that firm, nor I Ming Lee. Jag vet ju inte vem Crown Apex Limited är, eller i Ming Lee för den delen. Och Lisa ska ju granska det här, så får vi diskutera det här imorgon. Här står att Absig ägs till 50% av ABS Investment Group, som i sin tur är Crown Apex i Ming Lee, och 50% av American Data, Craig Chang. Och Craig Chang, jag tror att Craig Chang äger American Data, men Abs har inte ägts av Crown Apex Limited eller Ming Lee. Jag vet inte vilka de här är. And furthermore, in September, a month earlier, 2 months earlier, ABSIG was transferred from ABS Investment Group. ABS Investment Group did not have any involvement with ABSIG at all. I had a consulting agreement only with them. ABS Investment Group was not affiliated with ABSIG then. So there are many errors with respect to that statement in this email. Och dessutom i september, så 2 månader dessförinnan, så fördes Absig över från ABS Investment Group. Och jag hade ett konsultuppdrag för ABS. Ett consulting agreement för ABS. Not. Jag hade after Absig was moved out. Jättekort bara. ABS. Jag hade ett konsultuppdrag för ABS och men jag har ingen koppling till det här. Men om man går bakifrån på sidan 1013, så har Lisa During skrivit ett meddelande som är skickat till... Du har fått del av detta. Jag antar att det är den ordningen att man börjar bakifrån på det här. Här står väl ingenstans om att du talar om att det här med Ming Lee är fel. Men jag kanske läser fel. Her question is about Apple Hill and whether Optimus should be disclosed. That's the question. She lists other things in here, even... What else did I say? Och hennes fråga är om Apple Hill och om man ska uppge Optimus. Hon ställer ju andra frågor här. She even says that Mark Bishop is the 100% owner of Optimus Fonder. We know that's not a true statement either. Till exempel säger hon att Mark Bishop äger 100% av Optimus Fonder, och vi vet att inte heller det är sant. Men herr Bishop, för enkelhetens skull, får jag säga en sak? Ni har just sålt positiv pension till Crown Brands som företräds av Ming Lee för 150 miljoner kronor. Någonting sånt. Ja, hur många miljoner? 150. Någonting sånt. Vi kan säga 100. Ni har inte fått de pengarna. Sen går det 1 månad eller 2 månader, så dyker Ming Lee upp som inte har betalat till 150 miljoner. Och ni tänker, och ni reagerar inte på att Ming Lee, han är skyldig med 150 miljoner. Jag vill ha de pengarna. The question is regarding Apple Hill. My answer is leave Optimus out of the discussion. Frågan gäller Apple Hill, och mitt svar är att lämna Optimus utanför den här diskussionen. Men 100 miljoner plus kan inte vara lite pengar. That's my issue. That's not Lisa's issue. Ja, men vad That's my issue with my attorney. Och det är en fråga mellan mig och min advokat. Samma spår med att ta det. Ja. Om du ser på de här mejlen. Du får ett mejl från din vd. Hon var vd vid den här tiden. She was the CEO of ABSIG, of which I was not involved. Borde en vd veta om vilka som äger bolaget? She should know many things, and obviously there were many errors in this email, which I have pointed out to you. Uppenbarligen är det massor misstag i det här mejlet som jag precis påpekar för dig. Om du då tittar på sidan 1012, så har du och Lisa en lång diskussion om olika saker i det här mejlet.
Och du påpekar inte en gång att den person som är skyldig dig 150 miljoner felaktigt står upptagen som ägare till ett bolag du själv haft. Varför? Du måste ha en bättre förklaring. I don't think I require an explanation other than to give you the fact here. This is a question regarding a new fund that these guys have spent $500,000 with attorneys and accountants trying to prepare that I am not involved in. I have no ownership in this Apple Hill project that they're working on. They're asking about whether Optimus should be brought into this because they wanted me on the advisory, they wanted me personally on the advisory board. I answer, no, Optimus is not a part of this transaction. That's simply what this email was about. Det här är Nothing more. Det är ingen förklaring som krävs, utan det är ju fakta. Och fakta är de ställer en fråga om en ny fond. De har spenderat $500,000 på att sätta upp den här fonden med advokater och ekonomer och så vidare. Och de vill, och jag är inte engagerad i den här Appleby-fonden. Och de vill att Optimus ska ta sig in i den här transaktionen. De vill att jag ska sitta i rådgivningskommittén, och jag säger att nej, att Optimus ska lämnas utanför den här transaktionen och inte ska ha någonting med det att göra. Det är det här handlar om. And outside of Crown Brand, I challenge you to find any transaction, any legal document, anything that would show that I had any involvement with I-Ming Lee outside of the Crown Brand transaction. Och förutom Crown Brand så utmanar jag att visa någon transaktion, någon juridisk handling som visar att jag har haft någon slags engagemang med I-Ming Lee, med undantag för Crown Brand. Men alltså, för enkelhetens skull, för att använda ett svenskt begrepp, så är det som så att om plötsligt en person dök upp och här plötsligt I-Ming Lee och han var skyldig med 150 miljoner och inte hade betalat, så skulle jag bli skogstokig. Jag vet inte hur det ska översättas till engelska. Men det finns ju ingen reaktion någonstans i någonting över att vad ska vi göra, varför får jag inte mina pengar? Det är ju fantastiskt, det är en oerhörd massa pengar. I'm working with my attorneys on that issue. I am simply answering Lisa's question regarding her Apple Hill fund and Optimus. That is the question. Jag jobbar med mina jurister med den frågan. Här så besvarar Lisas fråga angående Apple Hill och Optimus, den frågan som hon ställde. Ja, tack. Har du någon aning än idag varför Lisa gör ett sånt här fel? Har du frågat henne någon gång varför blev det här fel? I've never asked Lisa about why she made so many errors in that email. My answer to Lisa put this whole issue to bed and away. And it was never discussed further after that, nor was there any reason to discuss this with Lisa. ABSIG had no part of the Crown Brand transaction, and this was an issue that I had to take up with my attorneys. Jag ställde aldrig någon fråga till Lisa om alla den här mängden fel som hon har i det här mejlet, utan mitt svar till Lisa, den fick den här frågan liksom klara avslutet, och den togs aldrig upp igen. Och ABSIG har ingen del i Crown Brand-transaktionen, utan det är en fråga mellan mig och mina jurister. Tack. Då bryter vi där. Vi samlas igen klockan 14. Förlåt. Hanging in there still? Yeah, I think so. It pisses me off. Yeah, I understand that. You're doing a good job. Okay. I need to do that because I don't feel cool. Okay.
har en enkel, rak fråga som har... Ska jag säga till vår inspelning att det är åklagarens Gunnar Stettle som ställer frågor. Varsågod. Tack. Jag har en fråga som har sysselsatt mig med och som jag inte har ställt. Visste man från Absigs sida om att man ägde Optimus? Yes, you have asked that, and yes, the answer was yes. My partner was aware. Du har ställt frågan och svaret på den frågan var ja, min affärskompanjon kände till det. Det blir lite konstigt tycker jag när jag ser det här brevet på 1000 sidor. Huvudförhandlingsprotokoll, bilaga A, sidan 1012. Ska vi ta fram den? Jag har kopplat in. Ska se. Den ska ligga på dig för jag visar ingenting. Här kommer den. Det är ju som så att en sån central person som ändå Lisa är, hon förekommer rätt mycket. Om man då tittar lite på det här så är det ändå som så Lisa och du. Det går kopior till Craig Chang av materialet. Och det sägs då i början på sidan 1012. Mark, om du äger eller är vd för Optimus och i investmentkommittén i Apple, we have to tillkännage det. Vad som helst som kopplar ihop ägarskap och management av nyckelaffärsbeslut som görs i samma lina av affärer men i olika bolag eller entiteter måste tillkännages. Och jag antar att det är enligt SEC-reglerna, alltså amerikanska finansinspektionen. Och då sägs det här från dig, no common ownership. Och så går man längre. Så längre ner, let's leave, lämna Optimus från vår diskussion. Det är en tredje part entity, so I don't believe it needs to, att det behöver bli något tillkännagivande eller liknande. Och så har vi det här som vi har pratat om där Iming Lee finns med. Och så finns de olika bolagen uppräknade. Så Optimus Fonder AB owned 100% by Mark Bishop. Det blir så konstigt för mig när jag ser sånt här. Hur kan det här komma sig? Det går till Craig Chang och det går till, du skriver till Lisa och hon tror någonting. Hon är president i Apple Hill och hon är och i Absig så är managing director Craig Chang och hon är president. Och hon vet inte om, hon tror att Optimus Fonder ägs till 100% av Mark Bishop. Det går inte ihop för mig. Så vi är du snäll och förklara hur man ska se på det här. Lisa was the one that was running the formation of Apple Hill. Apple Hill was to be a new fund, which was owned by Craig Chang and Lisa. I had no ownership or involvement with Apple Hill. In the formation, Craig and Lisa wanted me to be on their investment committee. And the only common thread was Optimus. And on Optimus, my only involvement was as a director. And so there was no conflict of interest with respect to the formation of Apple Hill, and Optimus did not need to be disclosed to the attorneys as being a part of the Apple Hill family. Lisa var den som drev på skapandet av
Apple Hill, och Apple Hill var en ny fond som skulle ägas av Lisa Craig Chang, och jag var varken ägare av Apple Hill eller hade något engagemang i Apple Hill. Men under skapandefasen eller grundande fasen så ville Craig Chang och Lisa att jag skulle sitta på Apple Hills investeringskommitté. Och så den enda gemensamma nämnaren för det här var Optimus, och min koppling till Optimus var att jag satt i styrelsen, så det fanns ingen intressekonflikt när det gäller skapandet av Apple Hill, och därför så behövde inte Optimus tillkännages för juristerna som en del av Apple Hill-familjen. And on the formation documents, I was not listed on the investment committee, so I had no involvement whatsoever with Apple Hill. Och i grundande urkunden så uppgavs det inte att jag var med i investeringskommittén, så jag hade absolut ingen koppling eller engagemang i Apple Hill. Men hur kan det komma sig att Lisa ändå säger som så? Optimus Fonder AB ägs till 100% av Mark Bishop. VD Mark Bishop. Investment manager Ulf. Well, Optimus didn't have a managing director, and I didn't own 100% of Optimus, and there are many errors in this email. However, those errors are not significant because they had nothing to do with the formation documents of Apple Hill, which I could have cared less about. I had no involvement with this company. Optimus hade aldrig någon managing director. Jag ägde aldrig 100% av Optimus, så det är en mängd fel i det här meddelandet. Men de här felen är inte viktiga eller betydelsefulla, för att jag hade ingenting att göra med skapandet av Apple Hill, och då jag brydde mig inte om vad som försiggick i det bolaget. Men du reagerar inte genom att skriva fel. Det är ju flera saker här som är fel. I mailkonversationen, om jag förstår det rätt. Well, I don't know how I reacted. Again, you've got one email out of thousands of emails that you're showing me here, and there's also telephone conversations. This email chain is an email chain occurring on the ABSIG server. Where are the emails before this or after this? I don't know how I responded. I don't recall this transaction, these conversations at this time. It was not significant to me. It was not a part of my business life or any part of my business activity. So I don't recall it. But you're showing one email out of thousands that were before and after this. Jag vet inte hur jag reagerade. Jag menar, du förevisar en mail utan av tusentals, och plus så fanns det telefonsamtal, och det här mejlet är på ABSIGs servrar, och det finns mejl innan det här och efter det här, men de har inte tagits fram. Och som sagt, jag minns inte hur jag svarade, jag minns inte den här transaktionen. Det här var inte av någon betydelse vare sig när det gäller min affärsliv eller affärsverksamhet, och det visar återigen en mejl utav tusentals som fanns där. Men rätta mig om jag minns fel, men i september månad 2013 så har du släppt ägarskapet i ABSIG, är det inte så? Correct. Stämmer. Så i september släpper du ägarskapet i ABSIG, och i november månad
så tror ledningen för Absig att du äger Optimus i 100%. Och du bryr dig inte om att rätta felet. I didn't say I did not correct this error. I may very well have corrected this error, or Craig Chang may have corrected this error. But if you go to the top of this email again, it is talking about the management, the decision makers here that have anything to do with Apple Hill need to be disclosed. And my answer to Lisa is simply getting to the point. Lisa, you don't need to disclose me or Optimus because I have no common ownership with respect to Apple Hill. I'm not acting in any way with Apple Hill. Jag säger inte att jag inte rättade den här felen. Jag kan ha gjort det. Det kan också ha gjorts av Craig Chang. Men om du går tillbaka till toppen på den här mejlkedjan så pratar man här om ledningen, om beslutsfattarna i det som har att göra med Apple Hill. Och mitt svar till Lisa är enkelt, att vare sig jag eller Optimus har med att göra. Jag har ingen samägarskap med Apple Hill och jag har ingen koppling till det bolaget. Men om vi reder ut det här nu så att september månad så släpper du ditt delägarskap i Absig. Och enligt det här mejlet så i november månad så ägs Absig till 50-50 av ABS Investment Group och av American Data Network. Och ABS Investment Group är Crown Apex Limited i Ming Li och det andra är Craig Chang. Hur hamnade ABS Investment Group hos Crown Apex Limited? They never did. Det gjorde de aldrig. Utan är det som så att allting hamnade hos Craig Chang? ABS is my company. It's my company then. ABS var mitt bolag då. Så det är tredje felet här åtminstone. Ytterligare ett fel i den här texten då. I told you that before lunch. Bra. Det sa jag innan lunch. Och då har jag en fråga till och då går jag tillbaka. Vi kan ha det här framför oss, men jag går tillbaka till det här med Crown Brand. Jag blev ändå inte riktigt på det klara på när det gäller Crown Brand hur det gick till när du fick Crown Brand att överlåta kundregistret på strategiplacering. Hur gick det till? I told you that I asked Craig to speak with Crown Brand about selling the customer list to strategiplacering. Jag sa ju till dig att jag bad Craig att prata med Crown Brand om att sälja kundregistret till strategiplacering. Och vad sålde och diskuterade ni priset? Discussed nothing other than the sentence that I just said to you. I have never seen the agreement between strategiplacering and Crown Brand until it became evidence material, and never knew of the payment to Positive Pension until it became evidence material. Det enda som diskuterades var precis den meningen som jag uttalade nyligen. Jag har aldrig sett avtalet mellan strategiplacering och Crown Brand förrän det blev en del av förundersökningsmaterialet. Jag har inte sett några betalningar till Positiv Pension förrän det blev en del av förundersökningsprotokollet.
Men fanns det någonting som hindrade Crown Brand att sälja den här tillgången till strategiplacering för 150 miljoner? I don't know. I was not involved with any of their discussions. Jag vet inte, jag var inte engagerad i deras diskussioner. Hur hade du tänkt att göra om inte Crown Brand sålde tillgången till strategiplacering? Vad hade hänt då för din del? What would happen to me? Vad hade hänt för din ekonomi, ditt bolag eller för Absig om inte Crown Brand hade sålt tillgången till strategiplacering? Vad hade hänt då? I don't think that anything different would have happened. How that benefited me in any way, I do not know. I still made my payments to Positive Pension in order to handle my obligations with them. I wanted the Crown Brand transaction to pay for those obligations, but that didn't work out. And had the client base not sold to Strategy Placering, I don't know that the outcome would have been any different for me. Jag vet om det skulle göra någon skillnad. Jag vet inte om det ens gagnar mig på något sätt. Jag fortsatte att göra betalningar till positiv pension i enlighet med mina åtaganden, och min förhoppning var att transaktionen från Crown Brand skulle betala då för mina åtaganden. Ja, men utan klientregistret så hade inte strategiplacering kunnat föra in kunderna i Optimus. Maybe that would have been a good thing. Kanske hade det varit bra. Okay. Optimus lost those clients anyway within a year's period of time. They gained them and 1 year later lost them. För att Optimus förlorade alla dessa kunder inom 1 år. Man fick dem och sen så försvann de alla. Då ska jag gå över till det automatiska förfarandet eller till överförandet av. Ja. Det är ett mejl från det är sidan 441 i processfuppen. Kan du berätta om bakgrunden till det här mejlet? Can you give me more information? Is there an email before this one? Finns det tidigare mejl? Kan jag få lite det är mer? Säkert ett flertal mejl, men det står att den 14 maj 2013, för närvarande arbetar vi med att få så många korrekta koder som möjligt från våra klienter eller våra medlemmar. Vi har ett antal tusentals medlemmar eller klienter med ogiltiga koder eller inga koder alls. Vi vill ta och sortera ut de här innan avslut. Med vänlig hälsning, Niklas Tappers affärsutvecklare. Okej, no problem. Inga problem. Naturligtvis kommer jag att arbeta tillsammans med dig. Bästa hälsningar. Mark. Well, if I try and recreate what was happening here, I'm sure that everyone in this courtroom would come up with the same conclusion, and that is that the purchase agreement
required a validation of assets under management and number of clients. Go ahead. Ja, jag ska försöka återskapa det här och förhoppningsvis så drar alla här i rättssalen samma slutsatser. I köpeavtalet fanns det ett krav på att man skulle dels validera mängden på storleken på de förvaltade tillgångarna, dels antalet kunder. It was not adequate to take their word, to take the assets under management on Positive Pensions word alone. It needed to be verified using PIN codes. Så det räckte inte bara med, med positivt pensionsord för att göra ett antagande om förvaltade tillgångarna, utan det skulle verifieras med hjälp av PIN-koder. And that was negotiated between the law firm in Göteborg, Max, and Filge in Stockholm. Och detta förhandlas mellan advokatbyråerna Max i Göteborg och Filge i Stockholm. Okay. Och vad skulle PIN-koderna användas till? God. That was, I don't know if I'm not saying this correctly to you, so that you understand, and I thought I've done this so many times, PIN codes were used to validate that there was a client and that there were assets under management. Is that not clear? Jag vet inte om jag säger det här på fel sätt så att du inte uppfattar vad jag säger, men PIN-koderna användes för att validera att det fanns en kund och att det fanns förvaltade tillgångar. Är det tydligt? Okej. Och hur var förfarandet tänkt att gå till? Med överflyttande av, eller med flytt av kunder från positiv pension till Scientia till Optimus. Hur var det tänkt att gå till? I have no idea. In a regulatory manner. Jag har ingen uppfattning alltså utifrån tillsynsperspektivet. Men vem skulle hantera eller vilka skulle hantera frågan och hade du gett uppdrag till någon? Strategy Placering was in charge of distribution of Optimus High Yield. Strategiplacering var ansvarig för distributionen av Optimus High Yield. Under an agreement that was between Optimus and Strategy Placering. Enligt med avtalet mellan Optimus och strategiplacering. Och hur var din kontakt med Emil när det gäller det här? I don't recall any real discussion about it. Strategy Placering had been doing an excellent job of distribution for Optimus, and there was no reason that this would be handled in any different manner or would be any less effective than they had been in the past. Det förekommer inga riktiga diskussioner, utan strategiplacering har varit väldigt duktiga på att distribuera Optimus, och det fanns ingen anledning att tro att det här uppdraget skulle göras på något annat sätt kvalitetsmässigt, eller att det inte skulle göras lika effektivt som uppdrag har utförts tidigare. Vad var Jonas Johanssons roll? Jonas was part of the IT at Strategy Placering. I knew that. Also, Jonas, this is about PIN code verification process.
Jonas sent me an email with an attachment that talked about how they were going to handle the verification process using the verification process from Positive Pension using the PIN codes. Jonas jobbade på IT på IT-avdelningen på strategiplacering, och det visste jag, och det här handlar om PIN-kod-verifieringsprocessen, och Jonas skickade ett mejl till mig med en bilaga där han har beskrivit hur de skulle hantera verifieringsprocessen från positiv pension med PIN-koder. Sidan 491 i process för att komma till det sås. Ja, det kanske jag inte sa. Och bilagan finns på sidan 492. Vilka fler arbetade med IT på Optimus? I knew of two people. I knew of Jonas and Pavel. Jag kände två, Jonas och Pavel. There may have been more, but I only know those two gentlemen. Det kan ha funnits fler, men det är de två herrar som är bekanta för mig. Och vad var Pavels roll? I don't know what the role of either Pavel or Jonas was. I know that they were involved with IT. Jag vet inte vad vare sig Pavel eller Jonas hade för roll. Jag vet att båda jobbade med IT. And this is the attachment to 2234. Och det här är bilagan med. Och hur skulle själva sen förfarandet genomföras när man fått? I don't know any more about the process than what you and I are reading on the screen right now. Det enda som jag vet om processen är det som både du och jag kan läsa på skärmen just nu. Och vem ansvarade för processen? Är det strategiplacering? Again, strategy placering did the verification process for me. Strategiplacering genomförde verifieringsprocessen åt mig. Du hade då köpt ett kundregister. Med vilken rätt skulle du flytta kunderna? Eller hur var det möjligt för dig att flytta kunderna från ett bolag eller en fond till en annan fond? Hur var det möjligt? Hur skulle det genomföras? I didn't move any clients, and neither did Optimus Fonder. Optimus Fonder, ABS, nor ABSIG had any involvement with moving a client. Jag har inte flyttat någon kund, och det gjorde inte heller Optimus Fonder. Vare sig Optimus Fonder, ABS eller ABSIG var engagerade med att flytta kunder. Nej. Let me further go on by saying that clients entered Optimus High Yield through our distribution partners. Our distribution partners were the ones that sold Optimus High Yield to clients. Och jag vill bara utveckla att kunderna kom in på Optimus High Yield via våra distributionspartner, och våra distributionspartner sålde in Optimus High Yield till kunderna. Och det är strategiplacering. Well, from what we've heard here, strategy placering was one of the distribution partners. Från vad vi har hört här så var strategiplacering en av distributionspartner. Men om jag förstod det rätt så har du pratat med Craig Chang om att kundregistret skulle överlåtas
från Crown Brand eller positiv pension till strategiplacering, så berättade du för mig i förmiddags. Vad var tanken bakom det? The idea behind it was, I suppose, that strategy placering would own the client list, and for some reason make them feel better about having permission to contact clients in their what do you call it, in their script. Tanken antar jag var att strategiplacering skulle äga kund i registret och få dem att känna sig som de hade tillstånd att kontakta kunderna i sina manus. And I must say that again is just my assumption sitting here after listening to days and days of testimony. Och det här återigen, det här är mina antaganden efter att jag lyssnat på olika vittnesmål i dagar. Hade du gett någon information eller direktiv till strategiplacering om vad deras manus skulle innehålla när de sålde in Optimus? I was not involved with strategy placering in any manner whatsoever. Jag var på intet sätt engagerad med strategiplacering. Including the script. Och det inkluderar även manus. Men du är medveten om att vad som är åklagarnas inställning, det är den att den information om det som vi kallar brottsplanen skulle kunderna ha informerats om det gått rätt till. Det vill säga att det skulle köpas in överprissatta MBS. Lämnar du någon sådan information till strategiplacering? Did I? I'm sorry. This is a very surprising statement that you're making, so I'm a little shocked. If you could repeat this so my translator could help me one more time. För att det var lite överraskande det här så jag är chockad. Skulle kunna upprepa det du sa så att min tolk kan. Vår uppfattning är den att kunderna skulle lämnas information om att det redan hade köpts in överprissatta instrument i fonden, respektive skulle komma att köpas in överprissatta instrument i fonden. När de fattade sina affärsbeslut om att eventuellt ha sina fondandelar i Optimus. Gav du några sådana direktiv till strategiplacering och Emil att han skulle framföra detta? I think that this statement about overpriced instruments and some requirement that needed to be made to that disclosure is I think quite a stretch, quite an assumption on your part. I think when it's quite human nature. When we do not understand something, that we try and fill in the gaps as best we can with our assumptions. And these, yeah, go ahead. Jag tycker det här påståendet om som gäller överprissatta instrument och det här kravet att det skulle tillkännages på något sätt. Det är ett ganska långgående antagande från din sida och det är en del av den mänskliga naturen att när man inte riktigt förstår någonting så försöker man fylla i luckorna med antaganden. And these assumptions that you're making are subjective and you can't argue that you can confirm
your subjective argument because it's uncertain with the possibility that it might be correct. Because a possibility does not include knowledge and is subjective. I might want you to repeat that. Förstår mig? Sorry, could you repeat this? I didn't get it. Could you repeat the whole sentence? I didn't get it. I'm sorry. Okay. I'm not sure I can either. The assumptions that you're making here, once again, about overpriced instruments, about a requirement for disclosure of overpriced instruments, I believe is very subjective. Antaganden som du gör om överprissatta instrument och kraven på att det skulle tillkännages. Jag anser att dina antaganden är högst subjektiva. And I don't believe that you can argue that this uncertainty that you have creates a possibility that you might be correct. Och jag tycker inte att du kan påstå att den här osäkerheten som du har skapar en möjlighet att du kan ha rätt. Because a possibility does not include knowledge and therefore is subjective. För att möjligheten eller kunskapen eller vetskapen är inte en del av möjligheten och därav är den subjektiv. There is nobody in this value chain during this period of time that had any reasonable belief that we had overpriced instruments of any kind. Och det är ingen i den här värdekedjan under den här tiden hade någon skälig anledning att tro att vi hade överprissatta instrument av olika slag. And I have no idea where you're coming up with this requirement for a disclosure of an alleged subjective concept of overpriced instruments. Och jag vet inte varifrån du får det här kravet på det här tillkännagivandet om det här påstådda subjektiva konceptet av överprissatta instrument som du har fått fram. Go ahead. Ja, eftersom du frågar mig så är det väl Haydens kurser på de olika instrumenten. Påverkar det NAV-kursen? Det kan vi väl vara överens om. The NAV, the fund was valued on a daily basis and properly presented to the regulators and any investor that wanted, or any client, saver, investor that wanted to pull up information regarding Optimus. När det är NAV så värderas fonden dagligen och på rätt sätt så presenteras den här informationen till Tillsynsmyndigheten, investerare, sparare, kunder som ville ta del av den. Men herr Bishop, för att vara övertydlig, så att det inte är något missförstånd, så är det åklagarnas inställning i den här processen om man kokar ner det till att herr Bishop har sålt in överprissatta instrument som har påverkat, som är felprissatta. Och det ger ett för högt värde på NAV-kursen, det vill säga fondandelsägarna får en felaktig information. Och den felaktiga informationen leder sen fram till ett felaktigt avslut i samband med övertagandet av Scientias andelsägare i juli-augusti 2013.
Det är egentligen, om man sammanfattar det hela utifrån vår synvinkel. Och det är det vi processar om. Och vi försöker visa. Sen är det upp till domstolen att avgöra på sedvanligt sätt. Så att det är klart att det är frågan om den här prissättningen har. Och då förstod jag herr Bishop rätt att ingen information har lämnats till de blivande fondandelsdelägarna om bakomliggande MBS-faktorer. I don't know what information was given to unit holders, but I do not recall ever seeing any wording that described any investment in Optimus Fonder as being overpriced in the market. And yes, I am painfully aware of your allegations, as you are of my position. Jag vet inte vad det är för information som har lämnats till andelsägarna, men jag har inte sett någon formulering i Optimus om det fanns några instrument som var överprissatta. Och på ett väldigt smärtsamt sätt så är jag givetvis väl förtrogen med anklagelser, men du är också förtrogen till med min inställning till de anklagelser. Tack. Och under juli månad var du någonting på kontoret? Vilken information fick du om överförandet av klientstocken? I så fall av vem? I don't know. I'm sure that Ulf mentioned the increase in AUM. I'm sure that Emil mentioned it to me. And I'm sure that I also looked at Pensionsmyndighetens website also. Jag vet inte, men jag är säker på att Ulf har nämnt ökningen av fondförmögenheten. Att jag är säker på att Emil har gjort det, och jag är säker på att jag har tittat på Pensionsmyndighetens hemsida. Men om jag ska förstå det helt enkelt, för att vara på säkra sidan, så har du överlämnat det här till Emil Ingmansson att genomföra det här, och du har utgått från att det genomfördes enligt regelverket. Well, the clients were beneficial for both strategiplacering and for Optimus, right? And what was the last part of your question? Kunderna var värda för både Optimus och strategiplacering. Vad var sista delen på din fråga? Ja, du utgick ifrån att det genomfördes enligt regelverket. Absolutely. We were told that. Ulf believed that. Everyone in Optimus believed that. The board believed it. Compliance believed it. My attorneys believed it. Emil has stated that. I believe that people in strategiplacering have stated that in their interrogations. Absolut. Vi fick höra detta, och Ulf trodde på det, hela Optimus trodde på det, styrelsen trodde på det, och compliance, mina jurister trodde på det. Och Emil har sagt det, och folk från strategiplaceringen har sagt det under sina förhör. Ja, tack. Gå över till nästa avsnitt som jag kan kalla försvaret till Finansinspektionen. Sidan 937. I processfoppen. Kan du beskriva bakgrunden till det här brevet? Eller de här mötesanteckningarna? Och ditt svar?
Well, I'm not sure. I think this was after a meeting that Carl Magnus and I had with Charlotte Jepsen at FI's office. Jag är inte säker, men det här tror jag är efter ett möte som Carl Magnus och jag hade med Charlotte Jepsen på Finansinspektionens kontor. Och varför kom det här mötet till då? They had questions about the acquisition of Positive Pension and I believe also Crown Brand. De hade frågor om förvärvet av Positiv Pension och sen jag tror också om Crown Brand. Jag vet inte. Och varför hade de frågor om Optimus och Crown Brand? Vad var det som var så speciellt? Eller var det något som var speciellt? Well, the journalists had a field day with with this transaction. Ja, för journalisterna var den här transaktionen som en julklapp. Between Scientia and Strategy Placering, this was the most exciting thing that was going on in Sweden at the time. Så den här transaktionen med den Scientia strategiplaceringen var den mest spännande händelsen i Sverige då. Om man tittar lite på de här skrivningarna här. Om vi går till andra stycket. De röda markeringarna är dina rättningar, som sagt. Andra stycket. Ett kanadensiskt bolag introducerade Mark Bishop och Peter Stillström och Traction Invest som då var på väg att sälja sitt fondbolag. Är det riktigt? I don't know. I have said here that it was a mill that introduced me. However, Jay Modi was here in Sweden and in Norway with me on many investor trips. And it could be true that Jay Modi had some involvement with Traction also. Jag vet inte, jag har sagt här att det var Emil som presenterade mig, men dock var Jay Modi här i Sverige och i Norge på flera investeringsresor och det kan ha varit så att Jay Modi hade någon relation med Traction. Omniarch had an interest potentially in selling their funds also in Sweden. För att Omniarch hade ett potentiellt intresse av att sälja in sina fonder i Sverige. Sen säger du vidare att när han tog över ägandet hade Traction redan ett avtal med strategiplacering i Skandinavien AB. Mark Bishop känner inte alls till att ett sådant avtal fanns. Stämmer det? I believe that was my belief. Det var min uppfattning. Sen säger du att Mark Bishop framhäver också att han endast har kontroll över Optimus som en medlem av styrelsen. Mark Bishop har ingen speciell kontroll över Optimus, annars en sådan kontroll som vilken styrelseledamot som helst har när det gäller kontroll över ett bolag. Är det din uppfattning? It's absolutely true. Det är absolut sant.
mitt på sidan, informerade du Carl Magnus Kindahl, ordföranden, om köpet av Positiv pension som Absig gjorde? No, Nej. Och varför inte då? I had told Carl Magnus and the board at that time, or early on, right, at the time that the transaction occurred, that this was an ABS transaction, not an Optimus Fonder transaction. Jag berättade för Carl Magnus och styrelsen tidigare under tiden för transaktionen att det här var en ABS-transaktion och inte en Optimus Fonder-transaktion. En kollega påpekar en sak. Det här att kanadensiskt bolag introducerar Mark Bishop för Peter Tillström och Traction Invest. Så ställer han frågan om nu det var Omniark eller någon annan som introducerade Mark Bishop för Tillström. Varför fick Emil Ingmansson ett exklusivitetsavtal när redan introduktionen skett? What if you go back? Sorry? Because we're answering this question here. Yeah. I'm just saying that in my testimony here, I said that it was Emil that introduced me to Traction Fonder for the purposes, we're talking about for the purposes of purchasing Traction Fonder. The exclusivity agreement was signed between SVC or SE and ABSIG in February. Det som jag säger här i rätten att det är Emil som har introducerat mig för Traction Fonder med syftet att köpa Traction Fonder. Exklusivitetsavtalet som skrevs mellan SVC eller SE och Absig i februari. And the exclusivity agreement has nothing to do with the purchase of Traction. Och exklusivitetsavtalet har ingenting att göra med köpet av Traction. Okay. And I'm just saying it might be true that J. Modi had some involvement with the introduction. I do not recall. Och det som jag säger att det kanske kan vara så att J. Modi var på något sätt engagerad i den här introduktionen, men jag har inget minne av det. Sen är det som så nästa stycket mitt på Finansinspektionen bad Mark Bishop beskriva sin relation med Positiv pension, strategiplacering och Optimus. Den 1 juli köpte ABS Investment Group, ABS, aktier i Positiv pension och för det ska ABS ha betalat cirka 38 miljoner. Enligt Mark Bishop avsikten med köpet att komma åt kundstocken i Positiv pension. Är det riktigt? Yes. Ja. Sen fortsätter det, men under due diligence-processen skulle Mark Bishop ha förstått att det fanns ett avtal mellan Positiv pension och Scientia som hindrar honom från att ta del av kundstocken. This is wrongly written here. And, the idea was that there was to be a merger. I could not merge the clients. Det här är felskrivet. Tanken var att det skulle vara en fusion. Jag kunde inte fusionera kunderna. So. Och om Positiv pension kunde ha haft förmåga att sälja vidare kundstocken till strategiplacering och att strategiplacering kunde haft förmåga att placera kundernas premiepension i hans fond. Optimus High Yield kände inte Mark Bishop till.
Bishop didn't know whether positive pension could have been able to sell on this customer strategic placering, and strategic placering could have been able to improve customers' premiepension in these funds after high. Yeah, it's true that I, once again, as I said earlier, that I have never seen this purchase contract between strategic placering and positive pension, nor had I seen the payments from strategic placering to positive pension regarding the sale of the client stock. That is true. Det stämmer, jag har aldrig sett köpet-avtalet mellan strategisk placering och positiv pension, eller några betalningar mellan från strategisk placering till positiv pension för kundstocken, så det stämmer. Men du kände till, om jag förstod det rätt, att strategiplacering tog över kunderna från positiv pension? I knew that strategic placering was selling Optimus High Yield by calling on the by making calls to the client list of positive pension. Jag visste att strategisk placering sålde in Optimus High Yield genom att ringa samtal till kunderna på listan från positiv pension. Men menar du att du hade bett Craig Chang som företrädare, att du hade bett Craig Chang att be Crown Brand att överlåta kundstocken på strategiplacering på ett eller annat sätt? Du menar, och det måste ju ha skett då vid månadsskiftet juni-juli 2013. Menar du att du inte någonsin till hösten hade kontrollerat om så skett? I never checked on that. All I knew was that strategic placering was calling customers and doing a great job. I was looking at assets under management. I had 100 other things to do, and things were working. När jag kontrollerade inte, jag visste att strategiplacering ringde kunderna och gjorde ett jättebra jobb, men det som jag höll på med, jag tittade på fondförmögenheten, jag hade 100 andra frågor att titta på, och saker och ting funkade. Enligt Mark Bishop förvandlades köpet av positiv pension till en kort affär där ABS köpte och sålde positiv pension och gjorde en vinst på 5 miljoner. ABS sålde sina aktier i positiv pension till ett Hongkongbaserat IT-företag som heter Crown Brand Corporation. Stämmer det här? That's correct, and that has been my testimony this morning before lunch. Ja, och det är det som jag sa i morse innan lunch. Så det var ABS som köpte aktierna i positiv pension och inte Absig? Well, we've all looked at the agreement, and the agreement has ABS as the purchaser. Vi har läst avtalet, och där från avtalet framgår att det är ABS som är köparen. And I've never said otherwise. Jag har aldrig sagt. Hur såg delägarskapet ut i Absig? Craig Chang and myself were partners in Absig. Det var jag och Craig Chang som var delägare i Absig. Så ska jag förstå det på det sättet och vad bidrog Craig Chang med till den här affären? Eller var det bara ABS som bidrog till affären? To the positive pension transaction, Craig Chang contributed nothing other than helping to negotiate the Crown Brand transaction and bring Crown Brand to the table as an investor. Craig Changs enda bidrag till positiv pensionstransaktionen var att han hjälpte att förhandla till Crown Brand och tog Crown Brand dit som en investerare. Då har vi ett bolag här som heter ABS
som du äger. Det här bolaget ABS köper en kundstock för väl över 100 miljoner. Den kundstocken flyttas över till ett bolag som heter Absig, som i sin tur äger Optimus. I Absig är du bara hälftendelägare. There was never any transfer to ABSIG. Det var aldrig någon flytt till Absig. Jag uttryckte mig otydligt. Vi börjar om. Vi har ABS som köper positiv pension och betalar väl 150 miljoner för det. Eller får en skuld på 150 miljoner. Det är steg 1. Vi har i andra handen Absig som äger Optimus. Där har vi 2 delägare, här har vi bara en delägare. Herr Bishop förväntar sig att den kundstock som Abs har betalat de här pengarna för ska gå in i Optimus. Och vem äger Optimus som inte Absig, där det är 2 delägare? Det vill säga, i min matematiska värld så ger herr Bishop bort en del av tillgången att ägas till hälften av Craig Chang om han nu är delägare och vet om affären. Jag får inte ihop det här. Hur tänker herr Bishop? Well, once again, you know, you are using your own personal views to paint your picture, and you've left out a step here. Återigen, du bygger den här bilden på dina personliga åsikter, men du har utelämnat ett steg. So let me correct you. The step that you're missing here is that ABS, and through Positive Pension, sells Positive Pension to Crown Brand with the expectation of making 5 million crowns. Och jag ska rätta till det här. Steget som du missar är att ABS säljer Positiv Pension till Crown Brands och förväntar sig att tjäna 5 miljoner. Now that transaction did not work out the way that it should have, and yes, ABS took a significant loss, not only in the Crown Brand transaction, but overall with its involvement in Optimus Fonder also. Men transaktionen funkar inte riktigt som den skulle, och ABS tog stora förluster, inte bara i samband med Crown Brand-transaktionen, men också i samband med sitt engagemang i Optimus Fonder. Och i så fall måste jag gå tillbaka. När kom Crown Brand-affären upp i tid? Halfway through the negotiation of the Positive Pension transaction, so I would assume sometime in May. Halvvägs under förhandlingen av Positiv pensionstransaktionen, så någon gång i maj. Så herr Bishop genomförde förhandlingarna om köp med Positiv pension, och samtidigt, om jag förstod det rätt, genomförde förhandlingar med Crown Brand, men den gången via Absig server, om förvärv om försäljning till Crown Brand från ABS. Är det så jag ska förstå det? As I've mentioned before, I wanted to find a buyer for Positive Pension. Both Craig and I were looking for buyers, and Craig brought Crown Brand to the table as a potential buyer. Som jag sa tidigare, jag vill hitta en köpare till Positiv pension. Både jag och Craig letade efter en köpare, och Craig Chang kom med Crown Brand som en investerare. En potentiell köpare. Men det var bara köpare till den del av kundernas
förmögenhet som inte avsåg fondandelar? I don't understand. Jag förstår inte. Det vi har gått igenom när det gäller Crown Brand var att Crown Brand, som hade en affärsidé som var försäkringsmäkleri eller någonting liknande, skulle överta kundstocken för sin verksamhet, medan fortfarande skulle strategiplacering ta över kunderna när det gäller fondandelar, ursäkta. I've stated that Crown Brand was not in the PPM market, and what I asked Craig to do was to ask Crown Brand to sell a customer list, which meant that then strategiplacering would have to make phone calls in order to make any transfer of a client from Scientia to high yield. Som jag sagt tidigare så var inte Crown Brands på PPM-marknaden, och då bad jag Craig Chang att prata om Crown Brands om att sälja kundregistret så att strategiplaceringen kunde börja ringa samtal för att flytta kunder från Scientia till Optimus High Yield. Talade Craig Chang om för er någon gång vad som blev priset för kundstocken? No, I told you that I have no knowledge of the agreement nor the price until I saw it as evidence. Som jag sa tidigare, jag saknar vetskapen om vare sig överenskommelsen eller priset tills jag såg fuppen. Visste Craig Chang om att han via Absig var delägare i Optimus? He was not a shareholder of Optimus until after September 2013. Nej, han var inte delägare i Optimus tills efter september 2013. Men i hans roll i Absig som sådant? He was a managing director. He was my partner. Han var en managing director, han var min... Och visste han om att Absig var delägare i Optimus? Yes. Ja. Skulle vi kunna ta en paus här? Vi gör det.